parkstrider som vi har behandlat två gånger nu. Som ni ser är den completely dead. Lite vätska så här. Här nere. Jag tror inte att det kommer. Men längst ner här så kan det komma små nya skott. Den här biten som är här, den kommer inte att sticka några nya skott. Men om man är här nere vid roten och tar väck grejer, så ska man akta sig för att slänga det i komposten och sånt. För där kommer det att kunna gro. Ser ni att här kommer också lite nya skott. Det är alltså en gammal rot med mycket kraft. Så här får man gå på några gånger. Men stammarna nu efter två behandlingar är totalt döda och kan inte gro. Som ni ser här då, så är det lite nya skott som kommer från roten, fastän vi har då allt som har varit ovanför det här är dött. När man behandlar parkslide och jätteslide, så kanske de har stått där i massa år, bildat en rätt så stor rotvolym som det finns mycket energi av. Och när man då börjar hugga i den eller bespruta den eller på något sätt störa växten, då sticker den iväg. Så om vi tittar på andra sidan här nu, så har den alltså stuckit iväg med lite nya skott här. Så nu får vi behandla dem idag. Och efter ungefär 15-20 dagar så är de också helt nedvissnade. Men oftast inte helt döda. Så då lägger jag en dos till på dem. Och sen är de borta. Men man kan få hålla på här. Så vi gör en kontroll var tredje till fjärde vecka. Tills vi har slått ut dem helt. Är det en liten rotklump, så räcker det oftast kanske med två eller tre sprutningar. Är det en enorm rotmassa, så kan man få hålla på i ett år. Och kanske lite på våren efter också. Mm. Men nu blir det problem, för att nu har regeringen bestämt att man inte får använda Roundup från och med 1 oktober. Så det sätter ju käpp i hjulet för effektiv behandling av parkslide. Här är de skotten som nu har kommit ut på andra sidan. Växten vi hade här nere. Här har jag nu alltså baddat med Roundup-lösning på bladen. Så jag har verkligen täckt bladen ordentligt. Så då kommer vi tillbaka här om 15 dagar och se hur det ser ut.